얘는 Charles Bobos, 미나레나, 용자부터 듣나. 얘는 The Big New Concert, 미에 The Book Song. 오케이, 해리. 오니, 해리. 딱히 봐, 미안해. 부모님 보니 갔어. 안 하시긴 해봐, 안다운. 그래, 이건 No Yoke. Eller no coke, som doktor Alman har sagt. Vi var 38 man som hängde ibland. Vi skulle bli Växjös värsta rör, fel tonart. Det är fan, så snygg start. Vi var 38 man som hängde ibland. Vi skulle bli Växjös största rövarband. Det var kniven och saxen, yxan och mötten som Sunas. Och så jag. Vi kallade oss Fogg, men det blev så där. För ingen annan visste vilka vi var. Furutå, original gangsters. Erkänn fett, fatta vad fränt. Men ingen annan ser att vi är coola. Fast vi sticker bög och knausar på vår skola. Och ingen annan vet att vi är bad news. Vi röker spice och baxar från grannens förråd. Och fast vi ingenting fanns skriker vi Aina kom an. Tror du jag är rätt för dig va, polisman? Aina, come on. Jag minns en torsdag i april när vädret var fint och jag blev hämtad i Saxens bil. Det var en deal på gång med en snubbe som var långt ifrån civil. Men dealen went down, 4 hektar brown som visade sig vara choklad. Men fan vad bra, tänkte jag, heroin är nog inget att ha med. Tufft, vi vill att alla ser att vi har makten. När vi hänger på Ica och vaktar trakten. Men ingen annan vet att vi är bad news. Så att Sunas och jag planerar kuppen. Och sen tömmer vi containrar på fyrverkerier. I Växjögruppen blir det stora skriverier. Stopp, för fult. Det är för bra publik för så fula övergången. Det var inte bara dem, utan det var också jag. Vi vill att alla ser att vi är bad news. Med vår attityd blir vi hårdare än sten. Vi posar med pistoler på korten. Instagram hashtag vaktarorten. Satsumas, min man, lillbror samt i hand, ville joina vårt rövarband. Det var kniven och saxen, yxan och mötten Satsumas. Och så jag, världens sämsta idé, hela planen blev sned. Han golade så högt att han gav. Furutå, original gangsters, sex mötten, er skar. We'll be right back.
Tack. Vi har varit vuxna med publiken. Tack snälla för att ni klappade. Så jävla mycket. Marco.